Det jag hoppas på att hända är att det vore gött om vi delar på oss liksom, så att vi inte är två längre. Utan vi lever de sista dagarna själva. Jag har ju börjat mer och mer initiera att vi behöver egen tid. För det behöver vi. Vi äter samma tallrik, vi sover bredvid varandra. Vi sitter bredvid varandra hela dagarna. Och i början liksom så pratade vi hela tiden med varandra. Nu pratar vi typ aldrig med varandra. Jag längtar till farmen. Snälla, kan vi inte få komma till farmen nu? Jag vill socialisera lite med andra. Gud vad skönt det hade varit. Hej, vad heter du? Var kommer du ifrån? Jag är lite utsvulten på socialt umgänge, känner jag. Jag känner mig riktigt taggad nu att komma till farmen. Köra mitt race där. Liksom. Jag blir riktigt taggad på att börja jobba ordentligt. Så liksom så man får upp det peppet liksom.